Guds fred. Vi ska än en gång påkalla vårt livs Gud. O Gud, all sannings källa, jag tror ditt löftesord. Vad du har sagt ska gälla i himmel och på jord. Och kalla mig i nöden, så får du hjälp av mig. Ja, Herre, in till döden vill jag åkalla dig. Tack, Herre, att det är icke bara en gammel svensk salme, men det är en profetisk sannhet. Och nu ber vi att du i din gode helige ande ville salva vår tros öje, så vi kunde gripa denna sannhet. Herre, rör vi våra hjärtan ikväll. Vi ber om allt det du ser att vi tränger till. I Jesu namn. Amen. Igår kväll så läste vi ifrån Kolosserbrevet kapitel 3, vers 1-4. Och det ska vi läsa också ikväll. Kolosserna 3, vers 1-4 i Jesu namn. Är dere da rejst upp med Kristus, så sök det som är där uppe där Kristus sitter vid Guds högre hand. La deres sinn vara vänt mot det som är där uppe, icke mot det som är på jorden. Dere är ju döde, och deres liv är skjult med Kristus i Gud. När Kristus, vårt liv, åpenbares, då ska också dere åpenbares med ham i härlighet. Amen. Uppreist med Kristus. Tygg på dessa tre ord en stund. Uppreist med Kristus. Vad vill det säga? Livet skjult med Gud, med Kristus i Gud. Tänk, livet skjult med Kristus i Gud. För att också du skall uppenbaras med ham i härlighet. Alltså tänk om den sannheten verkligen fick synke in i ditt hjärte, vad det betyder. Att du skall uppenbaras med Kristus i härlighet. Det är sånt ditt liv ska avslutas. Det är det som blir finalen när du går härifrån, hvis du lever med Jesus. Det är fint det när det är smärta här nere, motgång, spörsmål vi icke förstår, frustrationer. Överallt det här lyser detta. Du skall uppenbaras med Kristus i härlighet. Det är evangeliets mäktiga löfte till dig som aldrig följde att du fick det till. Aldrig följde du var god nog. Det är ett löfte till dig som sliter med ditt bönneliv. Till dig som sliter med din tro och med dina tvil och icke minst med dina nederlag. Det är ett ord till dig, du som föler att du aldrig har funnit visshet i ditt inre. Aldrig känt freden och gleden. Aldrig följt att du ägde visshet. Du manglar visshet om att du är ett Guds barn på väg till salighet. Du ville så gärna ända i saligheten. Men det var alltid något som slog fel. Och det är sannheten om mänsket det, efter syndefallet. Vid syndefallet kom synden och döden in i världen. Nämligen. Och så är det alltid något som slår fel hos dig och mig. Jag vet, jag bilder jag nog ska bruka är banalt.
Men det sätter en del ting på plats. Och som en sa, du sätter det på spissen, sa han. Ja, så, men det sitter så gott där. Tänk dig att vi sitter nu i ett fly. Vi har just tagit av ifrån Gardermoen eller Sola. Och så när vi är 5-10 minuter uppe i luften så hör vi nog i högtalaren. Det är ett upptak, för det är ingen flyvärdinne ombord. Upptaket säger, gratulerar. Dere ska nog fly till New York, Kennedy Airport. Och dere flyr ombord på världens första helelektroniska fly. Detta fly har ingen pilot och ingen styrman. Detta fly har ingen flygvärdinne. Detta fly har ingen personal från flygsällskapet. Vi tog av från Sola helt elektroniskt. Och vi ska landa om någon timmar i New York helt elektroniskt. Men du tränger icke vara orolig. För det är ingenting som kan slå fel, slå fel, slå fel, slå fel, slå fel. Känner du förelsen? Vi har just fått tegn på att det är slått fel. Och det är ingen pilot eller styrman ombord. Ja. Och det är som att fly på ett sånt fly om man ska vinna frälse vid att bli bättre. En annan ting är att du blir bättre när du blir förlöst. Men alltså detta, jag vill säga det sån. Peter han skriver i sitt andra brev, men vox i nåde och kännskap till vår Herre och frälser Jesus. Alltså, om och om igen genom åren har du säkert hört den här uppfordringen att du må läsa Guds ord. Och någon säger kanske, ja men det är ju akkurat det jag icke får till. Och så kan det vara någon andra som jag säger det till och så säger han, ja, jag har verkligen försökt, men jag syntes icke det hjälp. Jag fick icke nå ut av det. Men husk min vän, alltså den äkta tro, den lever icke på utförelsen, alltså icke på själva gärningen och läse. Men den bygger på innehållet i det som blir läst. I det som förtälles. Vox i nåde och kännskap. Du ser, den tröst och den kraft som icke avhänger av att Jesu Kristi frälsesverk blir uppenbart. Det är icke kristendom men religion. Det är icke den sanna nåde men religion. Därför är det viktigt för oss att vara lite nöktre och se oss i spegeln någon gång och spöra. Om nådelivet är i vuxt. Eller om det bara avtar, för det finns inget tredje alternativ. Djävulen han inbillar mänsket att det ibland är stagnation, det är det aldrig. Enten så växer du eller så avtar du. Och när du avtar så förblindas du. Och då får du ro efter vart. Det kallas för falsk tröst. Jag måste säga, det har skrämt mig i själesorgen. Och höra vad någon människor har fred med, som de säger. När jag pekar på vad Guds ord säger och jag säger broder eller syster, detta är ju synd. Jo, men jag har fred med det. Ja. Ja, de har ju fred, de som ligger på kyrkogården nu. Det kallas för dödens fred. Men den tar hurtigt slut när Jesus kommer igen. Då blir det balubas där. Det kan jag lova dig. La icke blicken din fastne. Alltså Jesus han säger, jag är vintre, dere är grenene, den som blir i mig och jag i ham, han bärer rik frukt. Men min vän, du ska icke la blicken ditt fastne på själva grenene.
eller frukten, eller trä, när kraft och saft manglar. För det som sker då, det är bara att du föres bort ifrån roten som kraften kommer från. Paulus, han skriver i det första kapitlet i Kolosserbrevet att problemet är att de håller icke fast vid ham som är hode. För ham har ju hela legemet sin vokst. Eller som vi läste i begynnelsen, är dere uppreist med Kristus, sök det som är där uppe. Lad deres sinn vara vänt mot det som är där uppe. Alltså den som vill ha nytte av bibelordet må vara stille. Må välja och prioritera. Och välja stillhet, selv när det kostar på för kött och blod. Det är något som heter försakelse. Jag må ju ofta gå emot ködet i mitt eget liv. Jag må ju det. Och av och till är det ett eller annat jag tänker, detta skulle jag haft eller detta hade varit käckt. Så må jag spöra mig, vem är det som önskar det här? Är det min nya natur eller är det min gamla? Vem är det som vill detta? Den som icke har tid till att prioritera detta. Och jag säger icke att det är lätt. Men öv dig. Och icke flykt. Det är ju där smärten ligger, icke sant, när man ska söka stillhet. Och törre och förbli i sin ånds fattigdom och rastlöshet. Och vänta och läsa och vara stille. Man får så lyst att ringa till någon, slå på radion eller göra något annat. Men tänk min vän, om du ändelig skulle ta dig själv allvarlig. Du ser, du är så otroligt dyrebar i Guds ögne. Du är allt för dyrebar för att icke ta dig själv på allvar. Och ta ditt liv och din evighet på allvar. Så ta tid och lytte och tänke. Och finn gärna någon du kan läsa samman med. Så att icke dagarna bara glir ifrån dig. Nej, la oss be om mottaglighet för det Gud vill ge som fri gave. Ha stor förväntning när du ber till Gud. För ser du, Gud, han ger icke dig att det förtjänaste. När du ber så kommer djävulen och så säger han, och så tror du att Gud skulle höra en sån som mig, dig. Du är där icke värd detta. Men det är ju att spotta på Jesus det. För vi har ju bytt plats. Och när jag går till Gud så förväntar jag mig det Jesus har rätt till. För det har han sagt. Nej, du ska icke få det du förtjänar, du ska få det du tränger. Det är någon som präker och säger att det och det kan ske och det kan vi uppleva hvis vi bara tror nog. Jag måste säga, jag är så innerlig glad att jag inte har en sån Gud. Tänk så förfärdelig. Ikke sant? Och ha en Gud som icke kan hjälpa mig när jag tränger det mest. Va? Men läs om du finner någon sån Gud här. Ikke sant, disciplerna, de var ute på sjön och Jesus sov och de tänkte, nu är det slut. Spör du icke efter att vi går under? Och så säger Jesus, det är vantro. Ja. Det är lite slitsomt med Jesus, han snackar så rätt ut. Det är liksom icke någon. Det är vantro, sa han. Och så hjälper han dig. Ja. Så stillade han stormen. Icke för de hade tro nog, men för de trängte det. Och Jesus vill göra det du tränger i ditt liv. När jag får fred i Kristus, jag ska gänta något från första kvällen. När jag får fred i Kristus, då får jag en helt ny lyst och kraft till det gode.
Då blir det ikke tvang. Da blir det ikke at dette skal en kristen gjøre. Du skal huske også, og det her er smertelig ting, de grener som ikke bærer frukt, de får være i fred for vingårdsmannens kniv. For de skal jo allikevel til sist bare brennes. Men vi vil vel ikke være blant de grenene? Ja, da må vi be Gud gripe inn og si: Gud, kom ved ditt ord og din hellige ånd og åpenbare deg for meg på en slik måte at jeg innser mitt åndelige behov. Det er det det betyr når det står: salige er de fattige i ånden. Salig er den som innser sitt åndelige behov, som Gud ønsker å vekke og fullkomment dekke. Min venn, du er høyt elsket av Gud. Skulle du ikke nettopp i kveld si: ja, Gud, jeg vil ta imot din frie, ufortjente gave. Jeg vil ikke la løgneren komme og si at dette har jeg ikke fortjent, for den delen er jo sann. Men det er ikke sant at han ikke vil høre meg. Han ønsker nemlig at den dagen Kristus åpenbarer, så skal også du åpenbares med ham i herlighet. Det er Guds plan. Men hvem kan få del i dette evige håp? Ja, det kan den som har fått sine synder tilgitt. Den här tillgivelsen och frälsen, den kan bli din nettopp nå. Allt du ska göra är att säga: Jesus, tillgi mig alla mina synder. Ge mig av nåde din helige ånd och hjälp mig att leva i ditt lys varje dag. Men för att vi ska be om tillgivelse må vi ju först förstå att vi har synd. Hvis vi ikke har noen erkjennelse av at vi er syndere, så er vi jo tapt. Den friske går ikke til legen. Og som den gamle damen i Rusomberg sa: hvor mye syndserkjennelse må jeg ha for å bli frelst? Ja, det er ikke mye, min venn. Bare så mye at du skjønner at du trenger Jesus. Om du har bedt Jesus tilgi din synd, då ska du säga följande till ditt hjärta där du sitter: tack Gud att du för Jesu Kristi skyld har utslättet absolut alla mina synder och fört mig över från döden och till livets rike och satt mig in i din älskade söns rike. För det är det som sker när du säger: tillgi mig min synd. Det är därför djävulen sätter allt in på att vi inte ska se det. Och hvis du nå har sagt detta till Gud och bett om tillgivelse för din synd ärlig, så är jag här ikväll för att å Jesu Kristi vägne si till dig: dina synder är dig tillgitt i kraft av lammets blod. Försoningsdöden. Du är Guds barn av bara nåde. Och min vän, ingen ska få rycka dig av hans hand. Följ icke djävulens förslag. Följ icke din egen fallna natur och följ icke din egen förnuft, men låt förnuften korrigeras av det som står här. Du ser att förnuften vill bara skyva det bort från nåden och välsignelsen som Gud önskar att tillby. Du ska veta att Gud säger aldrig till ett människa: gå bort från mig in till du har begynt att bära frukt. Det vill du inte finna något sted i evangeliet. Men han säger: kom till mig. Vem säger han det till? Till de som inte bärer frukt. Men du må ju komma. Kom till mig. Förbli i mig. För ingen kan ju bära frukt av sig själv. Därför ska du komma till mig och förbli mig.
Eller ska vi fortsätta att inbilla oss att vi lever i nåden, även om det inte är någon frukt i våra liv? Låt oss på ny välge och leve i detta och vandra uppreiste av Kristus. Uppreist i Kristus. Det är väldigt det. Och det är ingen engångsföreteelse. Det må ske varje gång något har brustit i ditt liv. Du ser, det är så många kämpande själer som studerar och vill försöka finna någon form för frukt i sitt liv, för de tror att grenen kan inympas på stammen. Men det är religion och träldom. Evangeliet säger kom, och kom akkurat som du har det ikväll. Jag vill synga ut för alla frälsens budskap rikt och stort. För till Kristi kors och kalle dem för vem hans verk blev gjort. Jag vill prisa ham som döde, korsets bittre död en gång. Och när jag ham snart ska möte, klinge skall den samme sang. Halleluja. Ja. Jag ska uppenbaras med ham i härlighet. Ska läsa någon vers till ifrån kapitel 3, vers 16 och 17. La Kristi ord bo rikelig bland dere, så dere lärer och förmanar varandra i all visdom med salmer och lovsanger och åndeliga viser och synger med tacknämlighet i deres hjärter. Och allt dere gör, i ord eller gärning, gör det allt i Herren Jesu namn, med tack till Gud Fader vid ham. När Kristus vårt liv ska uppenbaras, ska vi uppenbaras med ham i härlighet. Vår fred med Gud, den är i Kristus. Det har jag hört 1000 gånger, sa en. Ja, så då får du höra det 1001, för detta är det du må leva av. Du ser, det avgörande för oss är icke att föle eller uppleva freden sån, men att tro på freden som är i Kristus. Tro ordets vittnesbyrd som säger, har du tagit din tillflykt till ham så har du fred med Gud och är försonet. För en del år sedan hade jag en möteuke i en fjällbygd, i en sigöjnerförsamling i fjällbygden i Bulgarien. Jag var fullt varje kväll. Och så på lördag eftermiddag så var jag bett på middag ut till getton där de bodde, för de fick inte lov att bygga i byen bland andra folk, så de bodde för sig själv. Jag bodde på ett nog så simpelt hotell inne i byen, för det var ju ingen som hade plats till övernattning. Det var stora familjer och de flesta hade bara 2 rum. Och många bara 1, och det var köken och allrum och sovrum i allt, så de kunde ju inte ha gäster. Men så den eftermiddagen är jag på middag hos en av familjerna här, och så strimlade till lite många folk när de såg det här blekansikte och lurte vem han kvitingen här var. Och så kom den äldre man som inte hade varit på möten, och så sa han, vem är han där kvite där, sa han, är det en förrättningsman? Nej, sa tolken, han är pastor. Han sträckte på sig, sa han, är han pastor, sa han. Ja, sa han, är det. Då säger mannen, vill du spöra han om han kan tänka sig komma in i vårt hus och be för oss? Och så blev jag med i, bara jag och tolken. Vi ville inte andra med. En man och hans kone och deras son på cirka 30. Sönnekorna var på besök hos någon, så det var de 3. Och så säger sönnen, ja du vet, vi hör ju inte till de, vi går ju inte i kyrke vi. Nej, så jag förstår det. Men du vet, vi har begynt att läsa Bibeln, sa han. Vi har läst i 3 år. Och Bibeln talar så mycket om att äga fred med Gud.
vill du fortälla oss, vad vill det si och ha fred med Gud? Och jag fick begynna med skapelse och syndefall och upprättelse. Och så sa jag, fred med Gud, det är det förhåll som råder mellan dig och Gud efter att Kristus har försonat din synd på Golgata. Fred med Gud är inte en förelse du själv skapar. Föler du det, så tack Gud för det. Men det du föler, det är bara frukten av att du får nåde och tro det. Men från det ögonblick du säger, Jesus, tillgi mig min synd, så är din synd tagit väck och det är synden som skiljer. Så, när Kristus dör på Golgata och står upp igen, då har du fred med Gud. Och då sa 30-åringen, då har jag fred med Gud, sa han. Ja. Och så snackade det lite samman och jag inte förstår. Och så säger mannen, då har jag också fred med Gud. Och då så mora meget förtvilt ut och så sa hon, undskyld, sa hon, men kan du ta allt samman en gång till? Ja, så det kan jag. Och när jag hade gjort det, då sa hon, ja, sa hon, nu ser jag det. Nu har jag också fred med Gud. Och så böjde vi knä där och så fick vi be med det. Jag trodde mötekampanjen vi skulle ha var det stora och det viktiga. Men ett vardagsbesök en lördag i getton var det Gud hade planerat. Min vän, fred med Gud. Det är det förhåll du har till Gud efter att din synd är försonet på Golgata och Kristus är uppstanden. Och hvis du ikväll tar din tillflykt till det för första eller tusende gång, så betyder det att när Kristus, vårt liv, åpenbares, skall du åpenbares med ham i härlighet. Tänk. Husk, min vän, vi har trängsel i världen, det säger Guds ord. Ska slå det upp så jag gengir det riktigt. Det är Johannes 16:33. Detta har jag talt till dere för att dere skall ha fred i mig. I världen har dere trängsel, men var frimodig, jag har övervunnit världen. I världen har du trängsel, i Kristus har du fred. Är dere då uppreist med Kristus, så sök det som är där uppe där Kristus sitter vid Guds högra hand. Låt deres sinn vara vänt mot det som är där uppe och icke mot det som är på jorden. Dere är ju döde och deres liv är skjult med Kristus i Gud. När Kristus vårt liv åpenbares, då ska också dere åpenbares med ham i härlighet. Ja. En dag skall evighetens morgon gry. Då brudeskaran på en brusten sky från jordens mörka dal till himlens ljusa sal på Guds befallning kallas hem till bröllopsfest. Då glömmes allt som har på jorden lämnats kvar, när väl jag hunnit dit jag längtar mest. När genom pärleporten jag ska gå, och ur Guds egen hand den gyllne kronan få. Då är vi alla ett. Förvandlingen har skett, och kung och tiggare bär samma dräkt. O, om det trängde ner en enda ton utav den sång som Judas skall vid Lammets tron. Amen. Herre, tack för ditt löfte till oss arme, att när Kristus vårt liv åpenbares, då ska vi åpenbares med dig i härlighet. Icke följa det som, men jag tror det, Herre, för jag stoler på ditt ord.
Jag stoler långt mer på ditt ord än på mina födelser. Och därför vill jag jubla i anden och säga, jag ska snart åpenbares i härlighet med Kristus. Herre, hjälp oss att leva i lyset. Hjälp oss att icke vårt andliga liv blir undernärt, men att vi lever i livsströmmen. Amen. Mitt liv vill jag leva i samfund med Jesus. Och i tredje verset där så är det att vad vi må möta av medgång och smärte, vi lever det tryggast i samfund med Jesus. Syng med i den här sangen och låt det vara din bön.